Tjena! I den här videon så tänker jag att vi ska gå igenom mina utdelningsaktier. Om du inte har sett min förra video så rekommenderar jag starkt att du kollar på den efter den här videon som handlar om utdelningsaktier. Vad är utdelningsaktier? Vilka du ska titta efter? Vilka du ska undvika? Kolla på den! Men i den här videon så vill jag gå igenom hur mycket pengar som jag har tjänat i utdelning tack vare mina utdelningsaktier. Om vi tittar tillbaka sen 2013 så har jag tjänat lite drygt 45 000 kronor i aktieutdelningar och under förra året så tjänade jag drygt 9 000 kronor och när jag tittar på det här året så kommer jag ungefär att tjäna 10 000 kronor i rena aktieutdelningar. Och det är ju rena cash på kontot som man får in som man kan göra precis vad som helst med, och har du dem på ett investeringssparkonto så är de ju dessutom skattefria. Så det jag tänker är att jag ska gå igenom vilka utdelningsaktier som jag äger under det här året och hur mycket pengar det kommer att tjäna mig. Jag kommer ge en liten hisspitch om de olika bolagen så kanske du kan fundera över ifall det är ett bra aktietips som passar din portfölj. Vad jag gillar absolut mest med utdelningsaktier det är ju att det är en trygg avkastning som du får ifall det är så att du köper stabila bolag som man kan lita på att de delar ut oavsett olika kriser och sådär. Så får du de här pengarna direkt in på kontot oavsett om börsen går upp eller ner. Jag gillar ju en ganska skön blandning mellan tillväxtaktier och utdelningsaktier, och dels de utdelningsaktierna som jag äger, de är ju väldigt nischade mot fastigheter. Och jag tycker att det är en liten soft blandning att blanda företag där man tror på att kursen kommer gå upp, medan utdelningsaktierna de kanske är lite mer stabila. Där kanske jag inte förväntar mig att kursen ska gå upp lika mycket. Men däremot så kommer jag få in den här stabila utdelningen varje år så att jag kan investera i antingen flera utdelningsaktier eller andra tillväxtbolag. Så om vi börjar med det första bolaget som är Castellum, och det har jag ju pratat om många gånger tidigare om du har sett mina tidigare videos. Om du tittar bakom mig, om du ser de här två husen, så är det faktiskt Castellum som äger de två fastigheterna. Och de fastigheterna, ja, de hyrs ut till företag som sitter och hyr där och betalar sin hyra till Castellum. Och det är så Castellum tjänar sina pengar. Och intäkterna som man får genom sådana här företag som hyr in sig i dessa lokaler och använder det som sitt kontor, en del av den vinsten får jag ta del av som aktieägare. Och enligt mig så är Castellum den absolut bästa utdelningsaktien i Sverige just nu. Där man konsekvent 24 år i rad har höjt utdelningsaktien. Och den nytillkomne vdn Rutger Arnhult som har hoppat in och liksom tagit över rodret i Castellum går faktiskt ut och säger det själv med. Vi är Sveriges bästa utdelningsaktie. Under förra året, ja, då ägde jag ett par aktier i Castellum som ledde till att jag tjänade drygt 4 000 kronor i aktieutdelning genom att äga Castellums aktier. Under det här året så kommer jag att få drygt 4 700 kronor i utdelning från Castellum om jag inte köper fler aktier. En sak som kan vara lite trevlig också med Castellums aktier, det är att man har delat upp utdelningen. Tidigare så delade Castellum ut utdelning varje halvår, alltså en gång per halvår så fick du den här utdelningen. Men nu så har man bytt till kvartalsutdelning, vilket betyder att var tredje månad så kommer du få den här utdelningen. Utdelningsaktie nummer 2 är Cibus. Cibus är ju Sveriges första månadsutdelare, vilket betyder att de delar ut pengar varje månad. Cibus är också ett fastighetsbolag, men som siktar in sig på lite mer andra fastigheter som till exempel inom livsmedelsindustrin. Där man äger fastigheter som man hyr ut till exempel Coop och Lidl. Vad som är trevligt med Cibus, ja, det är att man konsekvent höjer utdelningen och man delar ut den varje månad. Under förra året så tjänade jag drygt 770 kronor på att äga Cibus. Och under det här året så estimerar jag att jag kommer få in drygt 1700 kronor genom att äga Cibus. Utdelningsaktie nummer 3 som jag äger är Avanza Bank. Och Avanza Bank, det är ju inte en utdelningsaktie enligt mig, utan Avanza Bank äger man för tillväxten. Men här kommer jag också få in lite utdelning, lite drygt 350 kronor under det här året. Avanza Bank är väl inte helt billig aktie enligt mig, men trevligt ifall det är så att man vill ha en exponering emot en fin nätmäklare som växer på stadigt från år till år och tjänar väldigt bra med pengar. Aktie nummer 4 som jag äger, det är
Innovative Industrial Properties. Jag tror att jag sa det rätt nu. Det här bolaget är lite speciellt. Det är också ett fastighetsbolag, men de har en lite unik nisch. Det är nämligen så att de siktar in sig på att hyra ut sina lokaler till cannabisbolag. Så deras nisch, ja, det är nämligen att hyra ut till de här cannabisbolagen som kanske normalt sett har lite problem med att hitta sådana här lokaler. Och kunderna som de har, de är ju lite mer fokuserade på att faktiskt tjäna mer pengar genom sin egna business och inte genom att hålla på och greja med fastigheter och sådana grejer. Och just den här aktien, den gav mig drygt 766 kronor som utdelning förra året. Jag förväntar mig en liten höjning, men jag vet inte exakt hur mycket det kommer bli än. Nästa aktie är SBB som jag plockat in en liten bevakningspost i. Den här kommer inte ge mig jättemycket utan drygt 303 kronor i utdelning under det här året. Sen har vi Investor. Och Investor är ju ett investmentbolag som du kanske känner till. Och det här är ju den bästa aktien för nybörjare enligt mig. Ett trevligt investmentbolag som handlas till en rabatt, som äger olika företag. Och i och med att de här företagen som man indirekt äger aktier i går bättre, så kan man också höja utdelningen. Eftersom att man får en utdelning ifrån de här olika företagen som man äger i Investor. Och där estimerar jag under det här året att jag kommer få in drygt 620 kronor. Nästa aktie som jag får utdelning från men som inte är en utdelningsaktie, det är Evolution. Och tro det eller ej, Evolution är ju ett tillväxtbolag. Den köper man ju inte för utdelningen. Men jag kommer faktiskt få in drygt 1197 kronor utav Evolution att äga de aktierna under det här året. De har höjt sin utdelning, vilket kanske är lite symboliskt snarare. Och det är ju alltid trevligt att få in lite extra cash på kontot. Evolution, de växer ju stabilt, de har en väldigt hög marginal. Trevligt bolag, men väldigt hög risk. Ifall det är så att du är lite osäker, stay away. De här aktierna ger mig en stabil utdelning under det här året, vilket är alldeles förträffligt att sitta på när det är så att det går lite skakigt på börsen. Pengarna från de svenska bolagen som jag får in utdelning ifrån, de är skattefria på ett investeringssparkonto, så de kan jag antingen ta ut ifrån kontot, betala skatt, köpa middag eller Snickers eller vad som, eller så kan jag köpa fler aktier för pengarna och året därpå så kommer jag få en högre utdelning eftersom att jag äger mer aktier. Väldigt trevlig strategi enligt mig. Alltid nice att ha lite utdelningsaktier i ens portfölj. En vanlig nybörjarfälla är att man letar efter aktier som har en hög direktavkastning. Ifall det är så att du väljer en aktie som har bland de högsta direktavkastningarna, så är det en ganska hög risk. För att det är en liten fälla nämligen så. Om det är så att du kollar på de här företagen som ger ut en hög utdelning, så är det så att ofta om man har en onormalt hög utdelning på kanske över 6%, då är det oftast någonting tillfälligt. Det är förmodligen inte så att det kommer vara hållbart i längden. Så ta det lugnt där ute. Leta istället efter utdelningsaktier som stabilt, kontinuerligt ökar sin utdelning från år till år. Som har en stabil utdelningstillväxt. Jag vill jättegärna veta vilka utdelningsaktier som du sitter på. Så skriv gärna en kommentar här nedanför, eller ifall du har ett generellt tips eller undrar om någon aktie. Kommentera det här nedanför. Och om det är så att du vill få lite mer insikter och liksom fråga mig grejer och sånt, så får du jättegärna bli medlem på kanalen. Tack så mycket till er som är medlemmar på kanalen och stöttar den. Med det sagt så tack så mycket för att du har tittat på videon, så hoppas jag att vi ses i nästa. Ha det så gött, ciao!